Som du ser har ditt födelsår korrigerats till 1997. Va? Vi känner henne. Hon kan omöjligt vara 18 år gammal. Och därmed betraktas du inte längre som ett ensamkommande asylsökande barn. Det här är skandalöst! Vilket innebär att du inte längre automatiskt har rätt att vistas här i landet. Förstår du vad jag just har sagt? Förstår du vad det innebär? Ja. Ni kommer skicka mig tillbaka. Soptippen. Livet efter Tracy Beaker. Hur överklagar man den här så kallade korrigeringen? Det måste göras i domstol. Det är vad som krävs. Och tills det är avgjort måste Kasima flytta härifrån. Det här är hennes hem. Hon får inte bo i ett hus med minderåriga barn. Det bryter mot barnskyddslagen. Hur kan du prata om barnskydd när ni skickar en försvarslös 14-åring tillbaka till en krigszon? Nämnden fann inga entydiga bevis för att Kasima har välgrundade orsaker att flytta för sitt liv. Hon kunde varken ange datum eller platser. Hon var traumatiserad. Kan du ens föreställa dig vad hon har gått igenom? Faktum är att jag vet precis hur det är. För 20 år sedan kom jag själv hit som krigsflykting. Och det är mitt jobb att skydda systemet så vi kan hjälpa dem som verkligen behöver det. Du är inte ensam. Vi ska ta den här fighten tillsammans. Om jag är förlorad då? Vad har hänt? Åh, Kasima. Hallå. Carmen, få inte panik. Det här beslutet kommer vi att överklaga. Vi måste göra något mer än det. Jag kan kontakta Dallas Campbell. Dallas Campbell, varför? För vi behöver all hjälp vi kan få. Precis, han känner folk inom media. Okej, det är viktigt att vi inte förhastar oss. Vi kan förlora Kasima för alltid. Vi måste göra någonting. Kasima? Jag vill aldrig tillbaka. Och du slipper. Det lovar jag dig. Husmöte! Va? Jag har aldrig sett dig använda den där sen du flyttade hit. Nej, men jag ligger i hårdträning nu. Varför det? För jag ska till en skate-tävling ute vid kusten imorgon. Du får inte åka ända dit själv. Alltså, jag visste det. Låt mig prata klart. Jag kan skjutsa dig dit om du vill. Säkert? Ja. Vi har aldrig haft någon skate-mästare i huset förut. Det blir kul att se dig glida fram. De försöker utvisa Kasima från landet. Va? Det får de inte. Myndigheterna verkar anse att hon är över 18. Men det var så fel! Jag vet. Men ni vet, vi kan stoppa dem. Seriöst, vem lyssnar på ett gäng omhändertagna ungar? Ja, visserligen, men de skulle lyssna på några från tv, eller hur? Men vi har inte varit på tv. Men vi ska vara det. Hur då? Okej, allihop, lugna ner er. Gå nu, är ni snälla, lyssna. Det är så här att Carmen har pratat med Dallas Campbell. Och han är väldigt förstående. Och han har snackat med sina tv-kontakter. Och de ska snart komma med ett filmteam hit och intervjua oss. Heja Carmen! Vilket får jag visa dem när jag dansar? Nej Floss! Det här är bara för att hjälpa Kasima. Vi gör den här tv-grejen för att berätta för folk om henne. Och de som vill hjälpa henne kan skriva under en namninsamling. Och om många skriver på, då kanske jag kan stanna. Ja. Vi kan lägga ut den på hemsidan liksom, så alla som vill kan skriva under den. Okej, och när ska vi spela in då? Imorgon. Imorgon? Ursäkta mig? Ja, det är bara att köra liksom. De försöker utvisa Kasima. Okej, jag måste ringa runt lite. Jag går med. Då är alla med på det här, eller? Ja, absolut. Mm. Ja. Bra, okej. I så fall behöver vi snacka om hår och smink, Jody. Varför kollar du på mig? Bailey, vad tänker du? Jag vill inte vara med på tv. Hur ska det funka när du blivit fotbollsstjärna? Ja, men det är annorlunda. Håll mig utanför här. Kasima är vår vän. Hur tänker du nu? Vi kan inte ta in mer folk i det här landet. Det bor för många människor redan. Hur menar du, för många människor? Det finns inga jobb. Pappa kan inte få ett jobb. Din farsa får ingen jobb för att han inte försöker. Va? Nej, snacka inte om honom sådär. Då skyll inte på Kass för dina problem då. Det är inte hon, det är... Såna som jag. Jag menar inte att jag vill kasta ut dig. Åh, tack, du är så snäll.
Det är principen. Vadå för princip? Pappa säger att vi måste ta hand om våra egna innan vi tar in fler främlingar. Och om jag stödde asylsökande på tv så kanske... Vadå? Tänk om han ser mig. Ser dig? Han har varken sett dig eller träffat dig på ett år. Jag är inte med i en gammal kampanj, okej? Okay? Låt bli då! Men du skulle ju skjutsa mig, du lovade! Jag vet, och jag är ledsen. Men jag måste vara här imorgon. Okej, okay, då får jag väl bara ta bussen till tävlingen då. Du får inte, som sagt. Det är för långt. Så Kasima är mycket viktigare än jag? Nej. Hon är i en fruktansvärd situation just nu. Och hon behöver vårt fulla stöd imorgon. Okej, okay, jag fattar. Tack snälla Ryan. Det är moget av dig. Jag ska gottgöra dig på något sätt. Ja, det är nog bäst. Okej, Kasima. Ta den tid du behöver. Vi har inga förväntningar. Du ska bara berätta din historia. Det är bra, Kasima. Vi är på din sida. Jag heter Kasima Taku. Jag kom hit från kriget. När jag var 8 år gammal kom soldaterna till vårt hus. De tog min pappa. Och de tog min storebror Amir. Kanske dödade honom. Kanske de tränade honom till att bli deras soldat. Jag flydde med min mamma. Och till slut vi kom till ett flyktingläge i ett annat land. Det går inte att förklara. Tusen och tusen lika som vi i tält, tät bredvid varandra. Människor blev sjuka. Det fanns inte doktor eller medicin eller mat. Ingenting. Mamma försökte hjälpa alla hon kunde. Men sen blev hon sjuk. I ett sjukhus, hon skulle bli frisk. Men där... Jag höll hennes hand när hon dog. Och jag tog hennes ring. Det enda vi har fått kvar av våra gamla liv. Jag tog den och jag sålde för att komma till det här landet. Pappa pratade alltid om det här landet. Han lovade att vi alla skulle vara trygga här. Men nu, för de tror att jag inte är barn. Nu vill de skicka mig tillbaka. Kasima behöver få stanna här, men vi behöver henne också. Hon ställer alltid upp för polarna. Ja. Mm. Vår kompis Frank tog hand om henne när hon var hemlös. Och när han fick problem, var det hon som hjälpte honom? Hon hjälper alltid andra människor. De som har problem. Och nu måste vi hjälpa henne. Skriv under protestlistan! Låt Kasima Taco stanna! Vi har fått in över 100 000 underskrifter. Det är fantastiskt. Vi har till och med fått meddelanden från kändisar och sådär. Ja, vi har fått in typ tusentals mejl. Vad säger du? Inget, du vill inte veta. Får jag se? Nej, Kasima, sluta. Får jag se? Titta inte. Kasima. Jag är ledsen. De skriver att jag är tjuv. Skicka hem tjuven? Hur kan du veta?
Det var här som förtalet började spridas. Men det är sanning som de skriver, eller hur? Jag var tjuv. Det är inte samma sak. Du gjorde det du var tvungen till för att överleva. Ja, helt otroligt att någon av oss hängde ut. Hallå? Det kan vi inte veta, eller hur? Eller hur? Ja, vad ska alla kolla på mig för? Jag har inte gjort någonting. Men det måste vara någon här. Kasim har aldrig åt fast. Det är ingen mer som kan veta. Vill du rädda en rånare? Upprop på sociala medier försvarar Fixtjuv. Asylsökande Kasima Takos berättelse. Kanske får hjärtat att verka. Men det är plånboken du behöver oroa dig för. Vi behöver väl inte lyssna igenom allt det här just nu? Vänta, nej. Hör på det här. Kasimas skamliga hemlighet avslöjas för vår reporter av en källa inne på barnhemmet. Då var det du. Någon vill sätta dit mig. Kasima? Ja? Jasna är här. Kom då. Om Kasima blir utvisad kommer jag aldrig prata med dig mer. Jag redan slutat snacka med honom. Jaha, så det är mitt fel. Avhysningshandlingarna är utfärdade för din återresa. Va? Redan? Men vi överklagar ju. Utifall överklagandet avslås. Men fram tills dess har du fått plats på ett boende för vuxna. Och du måste flytta dit omgående. Nu? Idag? Du har redan varit här längre än du borde. Och du måste anmäla dig på mottagningscentrumet varje vecka. För annars kan du sätta sig tillfälligt förvar. Förvar? Oroa dig inte för det. Det är bara att följa reglerna. Det här beror på min tv-intervju. Jag blir straffad. Det här är inget personligt. Det här är systemet. Jaså? Konstigt att ett vuxenboende fick plats så fort jag började bråka mot systemet. Hur påverkar det överklagandet? Avslöjandena i sociala medier. Jag tror knappast att det gagnar henne. Vad tror du? Jag visste det. Det var du, eller hur? Du tipsade tidningen. Du tycker verkligen inte om mig. Jag har ingen åsikt om dig. Och jag har inte tipsat någon. Du ljuger! Nej, Kasima, nej. Ta det lugnt. Gå och packa, du. Och var inte rädd. Vi fortsätter kämpa. Vet du inte ens vart de skickar dig? Ingen ska skicka mig någonstans. Jag drar nu. Ut på gatan? Snälla, gör inte det. Det är farligt. Men säkra är mitt hemland. Här har du. Tack så mycket. Jag vill lova att betala tillbaka, men... Vart tänker du ta vägen? Fråga inte. Då kan du inte säga. Hallå, Kasima! Hallå! Vart ska du? De tänker utvisa mig. Snälla, låt mig komma härifrån. Jag har inte sett någonting. Kom då, Busis. Hörru! Vet du vad? Jag har pratat med Dagens Sanning. Vem då? Den där sajten där det stod att Kasim är en tjuv. Jag frågar vem som tipsar dem. Jaha, sa de att det var Bailey? Alltså nej, de vill inte berätta något. Vad står du mig för då? För jag tror inte att det var Bailey. Jag tror att det var Ryan. Du tror alltid att det är Ryan. Men nu vet jag hur jag ska bevisa det. För om man ringde sajtens tippnummer syns numret på hans mobil. Samma nummer som jag ringde. Okej. Så jag vill sno hans mobil. Och då kom du till mig. Alltså, Kasima är lite upptagen och du är den näst bästa brottslingen vi har. Vad? Ja, alltså, får jag låna din mobil? Nej, batteriet är slut. Ah, bäst du lägger den på laddning då. Jag var just på väg att göra det. Huh, vad läser du för något? Släpp den där. Den är inte din. Till Ryan. Fortsätt träna på det jag har lärt dig. En dag blir du mästare, lillebror. Owen, jag visste inte att du hade en brorsa. Det har jag inte. Varför kallar han dig lillebror då? Han var min fosterbrorsa. Kan du gå ut nu? Åh, det är ju för gulligt. Du hade en storbror och han lärde dig att skata. Och sen blev du utslängd från det fosterhemmet också, precis som från alla de andra. Var tyst. Owen ska till den där skate-tävlingen, eller hur? Det var därför du ville åka dit.
Kan du bara gå ut? Visst. Varför sa du inte det direkt? Kom in. Hej. Är Kasima klar eller? Jasna väntar på henne. Hon är nog bara på toaletten. Vad gör du? Nej, Meli! Oh. Hon har tagit alla sina saker. Var är hon? Hörrni, har någon sett Kasima? Nej, nej, tyvärr. Nej. Ja, det är det. Dagens samlingstipsnummer. Du har ringt dem alltså? Japp, och vi har bevis. Ge hit min mobil. Kom, ta den! Nej! Spring! Du får den inte! Va? Man ska få vara i fred i badrummet! Då borde du kanske ha låst dörren. Jag har bevis. Alla ska få veta vad du gjort. Vad har gjort? Glöm det. Sasha, ta hans hand! Låt honom inte radera det! Nej! Ge mig den! Den är trasig. Helt förstörd. Syn på Sofien mobil. Skulle jag kunna få bada i fred nu? Du gör henne ingen tjänst genom att hjälpa henne rymma. Tänk om det skulle hända henne någonting. Då skulle det vara ditt fel, eller hur? Carmen, jag försöker bara skydda Kasima. Om du har någon aning om var hon är måste du berätta det. Har hon berättat om någon kompis? Någon som hon kanske får bo hos? Nej, jag tror inte hon hade några kompisar. Jag tror säkert att du har mycket att göra och om Carmen kommer på något lovar vi att höra av oss genast. Meili följer dig ut. Här är din kappa. Tack så mycket. Inga problem. Stanna här så länge du behöver. Det är okej för alla här. Här kommer de hitta mig. Jag måste någon annanstans. Behöver du pengar? Absolut, men du också. Nu redan. Vem är det? Det är jag, Mike! Är Kasima där? Nej. Öppna! Släpp in oss! Jag hittar inte nyckeln. Du hittar nyckeln till slut. Hon är här, eller hur? Nej, ni kan gå in och leta om ni vill. Men hon har varit här, eller? Varför vill ni hjälpa dem? Jag vill inte hjälpa någon annan förutom Kasima. Jag vill bara hitta henne och ta hem henne. Så att hon kan skickas tillbaka? Nej! Så hon kan överklaga. Vi kan inte vinna i rätten utan henne. Frank, snälla! Vi brukade hänga här omkring helt del. Tja, har du sett till Kasima? Nej. Kasima! Pappa.
Kan det vara det sant? Otroligt. Min lilla flicka. Du lyckades ta dig hit alldeles själv. Ja. Jag gjorde som pappa sa till mig. Men hur kunde du hitta mig? Jag fick se det på TV. Då vet du. Och mamma. Ja. Jag försökte allt. Vi ska inte vara ledsna idag. För idag är en lycklig dag. Och idag är en underbar dag. Vad är det här? Om du inte gillar det tar jag bort det. Jag ska försöka vänja mig. Min dotter. Nej! Nej! Hörru du! Rör den inte! Det är okej. Det här är Mike. Frank Carmen. Det här är min pappa. Haha, jätteroligt. Mm. Hysteriskt. Ni kommer få så mycket skäll för det här. För vadå? Tänker du gråta ut hos Mike och Meli? Ska de ta din utmaning? Vad är utmaning? Ni har stoppat alla mina grejer. Tror du det? Det här är ingenting än så länge. Har Ti fått dig till det här? Nej. Du själv. Du gick över gränsen med det du gjorde mot Kasima. Och nu har du fått mig att tas med. Du vill inte veta hur det kommer bli för dig nu. Om du inte kommer på ett sätt att ställa allt till rätta. Och du visste inte att din dotter också befann sig här i landet? Inte förrän jag fick se henne på TV. Pappa och papper, det kom vänner som kände igen honom. Nu kan vi visa hur gammal jag är. Det spelar ingen roll. Nu när din pappa befinner sig i landet är du inte längre ett ensamkommande barn. Vad betyder det? Vad är din status? Ansökte du om asyl när du kom in i landet? Nej. Varför inte? Jag hade en god vän. Han ansökte och skickades tillbaka till flyktinglägret. Ingen vill tro att du blir förföljd bara för att du spelar musik. Så jag sökte inte asyl. Då så. Då har du vistats här illegalt. Så nu kan du skicka tillbaka oss båda. Jag hoppas du är jätteglad. Nej, så funkar det inte, Kasima. Jag finns här för att hjälpa människor. Mitt förslag är att du söker asyl så fort som möjligt, för både dig och Kasima. Du tror de svarar ja? Jag tror du har en god chans. Nu när du kan bekräfta Kasimas berättelse. Och vi ska hitta bostad åt er båda två, medan er ansökan behandlas. Tillsammans? Självklart. Och jag kan hjälpa er nu. Om ni vill. Tack så mycket. Ursäkta mig. Vi är ju upptagna här. Kasima, det finns ett meddelande på webbsajten. Jag tror att ni borde läsa det. Någon har hittat Amir. Vi måste åka dit genast. Jag måste åka, men du stannar här. Jag är inte ett litet barn. Du är min dotter. Du kommer alltid vara mitt barn. Kasima, din pappa har rätt. Det är för farligt för dig att följa med dit. Min bror lever fortfarande. Vi måste hitta honom. Vet ni någonting om var han befinner sig? Vi vet på ett ungefär var han har varit, min gruppsoldater. Men i så fall, kan ni kontakta honom genom Röda Korset? Inte om han inte vill bli hittad. Jag måste träffa och prata med honom. Han lyssnar på mig, jag är hans pappa. Och jag är hans syster, jag följer med dig. Det är för farligt. Det struntar jag i. Inte jag. Jag utsätter dig aldrig för fara. Du kan sluta be om det. Snälla, lämna inte mig. Vill du att jag ska stanna? Nej. Och du måste. Nu vet jag att du inte är liten längre.
lovar mig att ni tar hand om henne. Oh. Ja, jag lovar. Är det säkert att hon inte utvisas? Ja. Nu vet de att hon är ett ensamkommande barn. Hon måste få lov att stanna här. Tills hon är minst 18 år. Okej? Okay? Så länge jag inte är borta. Jag ska hitta Amir. Och då är vi en familj igen. Jag vet. Det var inte meningen. Grejen är, när jag berättade för reporten varför jag hjälpa Kasima, jag trodde att om folk visste vad du hade gått igenom så skulle de tycka synd om dig. Därför sa du att jag var tjuv. Det var inte meningen, det bara liksom kom ut. Ja, jag sa att jag inte hade gjort något. Det kändes jättejobbigt när jag fattade vad jag hade gjort. Jag pallade inte att erkänna det för någon. Men han kände sig skyldig och sa det till mig. Just det. Och han bestämde sig för att zona det. Genom att sälja sin skateboard. Och donera pengar till flyktingförläggningar. Det är en symbolisk gest. För att visa mitt stöd för Kasima. Du kunde väl bara ge pengarna till mig? Jag skojar. Tack, Ryan. Ja, men jag då? Det var jag som fick skulden. Vad får jag för det? Du får fortsätta bo med mig. Tur för dig. Du. Ja? När jag såg dig på tv. Flyktinglägret. Allt som hänt. Vad försöker du säga? Att jag är glad att du är kvar. Jag också. Verkligen.